Ja, det fattar ni väl. Ni är fågelskrämmar.se har allt av fågelpiggar. Det bästa kvaliteten tycker jag själv i varje fall. I olika storlekar, i olika bredder täcker de. Även i plast har jag också. De finns även i transparent plast. Eller svart. Eller brun. Eller till och med grå. Ja. Plus massa annat. Det är förborrade hål man ska installera. Eller så monterar man med ett bra monteringslim. Och det är samma även på de här. 100% rostfritt och så en UV-beständig plast. Men om man nu vill ha det topp. Så har jag 100% rostfria. Både basen och piggan rostfria. Fördel med de här att ni kan... Det är förborrade hål på dem också. Att ni kan böja de här. De andra kan ni klippa av varje sektionsbit. Eller bara bryta av. Fantastiskt!